enseñemos a hablar. Soñón. Har du sett kalendern när den fyller hela vardagen? Har du sett dig när du stressar upp och ner på gatan? Måndag till måndag, det blev en sån dag, men inget kommer bli av. Eller när de räkningarna ska betalas, ja ja. Eller när du är så trött och träffar någon prat glad. Tvätta diska, handla mat, och allt ska ske idag. Ingen mår så bra som jag. Hyran är betalt idag. Slänger en kommentar, ja. Och du blir förbannad men nu ler och spelar asglad. Måndag till måndag, lever som fronda. Då vill du inte vara kvar. När de ringer och väcker dig och du spelar det startklart. Men du håller tummarna för det ska bli en bra dag. Städa, jobba, koppla av. Och allt ska ske idag. Ingen mår så bra som jag. Hyran är betalt. Ska jag hinna med min vecka? För alla måste vara perfekta. Ursäkta, hur ska denna tiden räcka?